Okej. Nya mord skakar Sandhamn. Alltså, varför har du inte sagt något tidigare? Han kom hit och hotade mig. Vad är det som har hänt? Barn som försvunnit. Fan! Maja! Polisen! Anna! Ny säsong av Morden i Sandhamn. Start onsdag den 2 maj i TV4 och på TV4 Play. På C More kan du streama hela säsongen redan nu.